Den nyligen genomförda konferensen Reason Rally genomfördes med en uppförandekod som står publicerad på deras hemsida. Det står bland annat att man inte får driva med folk på grund av sitt utseende, identitet eller religion och att man inte får ta kränkande fotografier. Vissa behöver tydligen höra det här. Luddigheten i definitionerna, i kombination med att man särskilt nämner vissa synliga attribut, gör det lätt att se vem som skulle avlägsnas om två personer hamnar i konflikt. Däremot, skulle man bli utsatt för kränkande fotografering, så har man ingenting att hämta. Vi lever i en tid där rätten att inte bli kränkt, vad nu det skulle vara för rättighet, väger tyngre än möjligheten att låta olika idéer konkurrera med varandra. Och den fria världens längtan att begränsas och fogas är minst lika stark som längtan hos den ofrivilligt begränsade att vara fri. Hade jag haft någonting att säga till om, skulle Reason Rally istället marknadsföras med varningar. Du kommer att bli kränkt! Du kommer att få lära dig något nytt! Du kommer att få dina föreställningar utmanade. Något du tidigare trott var sant kommer visa sig ha svagt stöd i forskningen. Jag vet åtminstone vad jag själv skulle vilja ut av skeptiker och humaniströrelsen. Och efter det här lilla utspelet kan jag naturligtvis inte ducka för frågan som hänger i luften. Föreläser jag för skolbarn? Svaret på den frågan är ja. Det går bra att mejla mig på anders@winsoft.se.